Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg nummer ett, Singos Goldman i tarutäten. Närmast följer nummer två, Trito de Royal. Då har vi dem genom första kurvan och alltjämt då Singos Goldman i ledningen. Den här som har öppnat bra från tillägg. Häst nummer 10 framme som tvåa. Nummer 10 är Pandora Diamond. Brepos EM finns där som nästa häst, invändigt som trea för närvarande, och första fem på 19,5. 19,5 alltså, och nummer 1 Singos Goldman leder. Här kommer via spåren nummer 11 Snäll och så fin, passerar 4 Yngling Å som nu då blir två i andra spår. Sen har vi som tredje häst i andra spår diskvalificerad nummer 12 Star och Gin Tonic med Daniel Wäjersten. Nummer 2 Trito de Royal. Fram i täten är det nummer 1 Singos Goldman i jagar den, det gör häst nummer 11 Snäll och så fin. Och sen följer då nummer 10 Pandora Diamond som nästa häst, försöker i spåren, det gör nummer 2 Trito de Royal, passerar 4 Yngling Å, passerar väl också hästen som är på innerspår där, nummer 9 Priapos EM. Första 1000 gick på 17,4. En 17,4, och det är alltså nummer 1 Singos Goldman som leder loppet. I rygg finns nummer 11 Snäll och så fin. Så är det då som nästa häst nummer 10 Pandora Diamond och så nummer 2 Trito de Royal. Ut i andra spår nu när upploppet börjar. Alldeles strax är vi där i upploppets början med nummer 1 Singos Goldman. Här försöker häst nummer 11 Snäll och så fin. 11 Snäll och så fin kommer inte närmare. Det gör väl ingen annan heller. Ja, möjligen då Trito de Royal. Men ja, det blir nog nummer 1 Singos Goldman med Maria Lindell.